Ja. Okej, då står jag här med Magnus och nu har vi styckat ner ett vildsvin. Ja. Och jag brukar ju bara slänga de här benen oavsett om det är vildsvin eller hjortar eller rådjur eller vad det är för någonting. Men du tycker det är lite synd. Nej, men de här benen blir ju otroligt god buljong av. Och det är inte så mycket jobb heller med det. Det är egentligen bara att bränna dem, grönsaker, lite kryddor och så in i tryckkokaren i 6 timmar så det har en otroligt god buljong och fond som du kan ge jättegoda såser på. Du menar att det skulle bli bättre än de där som man köper i affären, de där ja. Tärningarna alltså? Ja, det är otroligt. Det är värt jobbet alltså? Ja, okay. Och det är egentligen att vi har ju en tryckkokare här nu och då är det ju så här att... Det ser man inte så ofta i Sverige annars ju. Nej, och det där är en schweizisk och det är nästan de bästa på marknaden. Okej. Okay. Conricarne heter de och den kan du köpa på... De finns inte i Sverige men du kan köpa dem på Amazon och alla de där. För jag förstår, tryckkokare i Sverige är ganska ovanligt men... I resten av världen så är det... Ja, den är otroligt stor på kontinenten. Mm. Och vad är anledningen? På grund av att du tappar ingen smak. Nej. Och det går ju normalt sett så ska du koka den här fonden. Och göra det en demi-glace som det kallas. Och då är det ju så att det tar 24 timmar. I restaurangen så kokar de i 24 timmar. Ja. Eller sjuder i 24 timmar. Mm. Men med tryckkokaren så kan vi göra det på 6 timmar. Det låter ju som, man vill ju vara effektiv ja. Och snabb. Ja, så att... och det egentligen är ju det att folk avskräcks med att koka fond på grund av att det tar 24 timmar. Men med en tryckkokare så tar det 6 timmar och så kanske effektivt jobb en halvtimme. Okej, okay. Så vad har du här för ingredienser? Här är det då ryggbenen på vildsvin. Och så har jag faktiskt här, vad heter den, oxsvans. På grund av att viltköttet har inte så mycket gelatin i sig när du kokar det. Okay. Så att jag använder 2 sådana här oxsvansar för att få lite mer body som man säger på engelska. Okay. Och så sen har vi lök, morötter, selleri. Vi har timjan, svartpeppar, tomatpuré, lagerblad och så lite olja som vi ska svetta av det här. Men vi måste ju först börja med att bryna de här benen. Så om du kan gå in och sätta in dem där i 170 grader i ugnen en halvtimme, 45 minuter. Okej. Okay. Kan du bra? Så ska jag bara fortsätta. Av. Ja. Då börjar med oljan. Och så ner med alla grönsaker här. Och så låter vi det här... svettas i 5-10 minuter och sen drar vi på värmen så vi verkligen får upp färgen. Rosta de här grönsakerna ganska bra. Och sen tillsätter vi just innan benen och vattnet så tillsätter vi pepparkornen, timjan och lagerbladen. För tomatpurén kommer åka ner här där grönsakerna är klara så vi får lite karamelliserad och att vi kokar ut. Steker ut tomatpurén för att har vi inte det att den är rå då får vi en liten bitter smak på fonden och det vill vi inte ha. Så därför svetta av de här tills du verkligen har fått ut grönsaksmakerna på det. Ner med tomatpurén och sen ner med benen, vatten och stänger vi igen den här och så väntar vi 6 timmar. Och här har vi då benen. Och som ni ser så är det inte samma, det är samma gris, men inte samma ben. Det är givetvis tv, då har man gjort det i förväg. Då stoppar vi ner benen. Så. Och så ner med aromerna, det är svartpeppar. Timjan, lagerblad och så för de här benen och det här är en 12 liters kokare så då kan du ha 4 liter vätska på det här. Så. Och det är alltihopa, alla ingredienserna är nere nu. Ja. Allting inne. Nu är det bara att sätta på locket. Och så vänta tills... jag brukar köra upp den här till så kallad heat. Till 1 bar. Inte högre. Och så får den gå nu i 6 timmar. Och sen ska vi sila av den och reducera ner den bara. Om man nu inte har en tryckkokare, vad gör man då?
Ja, då gör du till det här stadiet helt enkelt. Men då får du höja vattnet upp till hit. Och så får du stå och skumma av den i 24 timmar. Det låter lite jobbigt. Ja, det tar ju lite tid och det luktar ju lite grann också. Ja, ja. Så därför är tryckkokare ett jättebra alternativ. För du behöver alltså inte skumma av det? Nej, det gör man efteråt. Okej. Okay. Så att nu väntar vi 6 timmar helt enkelt. Ja. Nu är det klart, nu ska vi sila. Och då har jag en ganska fin maskig sil här som jag ska sila i. Som ni ser är fonden här. Och normalt sett så kanske man gör så här hemma att man låter, att man tycker att det är bra så här där man har silat den. Att man har fått bort allting för att det är en så finmaskig sil. Men då ska vi visa här. Det jag alltid gör, det är ju att jag silar den genom en silduk. Ser ni så den står rätt? Ja, varför det då? På grund av att du ska få se skillnaden. För man tycker att den här är ren. Men det är så mycket grejer av köttet och som är kvar, partiklar. Och det vill man inte ha med helt. Nej, det är inte speciellt trevligt att ha en sås som inte får slät så att säga. Så då häller man ner det. För att nu kommer man få en riktigt ren och fin. Och det bästa med att köra i tryckkokaren så här är att du behöver inte koka ner den här såsen så mycket, eller fonden så mycket. På grund av att hade du gjort det i en 20 liters kastrull, då kanske du hade fått ut 16-17 liter vätska eller 15 liter vätska. Som du måste reducera ner för att få rätt textur på såsen. Den här kanske vi kommer få... Vad heter den? Koka ner nu i 10 minuter max. Inte mer? Nej, du behöver inte det. På grund av att vi har ju inte behövt ha så mycket vätska i. På grund av att tryckkokaren... Så att trycka ut det här. Så ska ni få se hur silduken ser ut efteråt. Och det är ju så här att om vi tittar här. Så ser ni, det här fanns i den rena buljongen. Så en silduk är att rekommendera. Ja, men ni ser här. Det är inte bra att ha med det här i en sås. Överhuvudtaget. Så, och nu börjar det med att vi ska reducera ner den här i 10 minuter. Och här börjar ni se att det är lite fett kvar. Nu tar vi och väntar. Och skummar den under de här 10 minuterna. För här ser ni nu, då börjar det bubbla och då kommer allt som är kvar som inte är rent i fonden komma här. Och det, sånt här gör man ju under tiden man kokar det traditionellt med i en stor gryta. Så gör man så här. Ja, och nu har vi kokat ner den här. Det tog lite längre än 10 minuter. Det tog 15-16 minuter. Så att nu har vi en jättefin och mustig... fond, eller demi-glace som man säger på franska. Och den här är perfekt att frysa. Så att man kan göra så att ställ den här svalt lite grann först. Och då kommer det resa upp lite fett på kanten. Men ta bort det, sen kan ni frysa den. Och sen när ni ska använda den så tar ni bara grönsaker i en panna. Svettar av dem på med vinet. Reducerar ner vinet så det nästan försvinner. På med den här fonden och på 10 minuter så har ni en perfekt fond till, eller sås till vilt. Och då kan ni smaka, sätta den med svamp eller hur ni vill göra med olika örter eller vad som helst. Men det här gör hela skillnaden jämfört med när ni tar fram
en färdig buljong som ni köper. Hoppas att ni kommer att göra det här nu.